vi har klar för start lopp 5, V64-2. Klart. Ett. Två. Kör. Starten har gått i V64:s andra avdelning. Öppnar bäst från startfållan. Det gör två dogleg. Som tar hand om ledningen. Vi hade galopp för 10 Hövings Unicorn. In i den första svängen så leder nummer 2 Dogleg. Vi har även galopp längre ner för nummer 7 I'm Just a Jade. Som tvåa följer nummer 3 Global Credibility. Därefter på innen 5 Cherry Hills. Strax upp för 500 meters passering. Nummer 2 Dogleg är det som leder. Kommer dit på en 19,4. Hade vi även galopp längre ner återigen för 7 I'm Just a Jade. Sedan längre ner på innerspår ett Nance Cash. Första häst i andra spår en bit ner 4 Great Shadow. Som följs i andra utvändigt av nummer 9 Epic Latier. Avslutar på innen gör 8 Filur då. Nummer 2 Dogleg skall strax upp för varvspassering. Kommer dit på en 18,6. Leder före 3 Global Credibility som är andra häst på innerspår. Först i andra spår 4 Great Shadow. Galopp för 8 Filur då. Ute på slutrundan, dryga 900 meter kvar till mål för 2 Dogleg där fram i ledningen. 3 Global Credibility i ryggen, sedan efter på innen 5 Cherry Hills. I andra spår även 9 Epic Latier. Diskvalificerad nummer 8, Filur då, Christian säger. Ut på den sista bort och långsidan då skärps tempot i andra spår för 4 Great Shadow. 1500 meter passeras på 17,9. 2 Dogleg går först in i slutsvängen. 4 Great Shadow finns utvändigt. Fortsätter i ryggen 3 Global Credibility. Därefter 5 Cherry Hills. Mitt i slutsvängen tar 1 Nance Cash. Sats via tredje spår längre ner samtidigt som lucka blir galopp för 3 Global Credibility. Inför upplopp i lopp 5. 2 Dogleg är det som leder. 4 Great Shadow finns utvändigt grepp för 2 Dogleg. Här kommer en bit ut också nummer 1. Nance Cash. 2 Dogleg med greppet. Nance Cash försöker en bit ut i banan. 2 Dogleg eller nummer 1. Nance Cash som närmar sig den sista biten. 2 eller 1 den sista biten mot mål. Det är 2 Dogleg. Åkt faktiskt för en... hästen har inte startat på länge och... Ganska orutinerad häst och sen har det varit lite sådär med träningsförhållanden hemma så han hade inte liksom kunnat vässa till honom. Så att han låg lite lågt men det kändes väldigt bra liksom i värmning och provstart och sådär och vi fick en bra start så att då valde jag ju såklart att köra ledningen. Han är obesegrad med den här hästen. Det är man ju inte om en slump. Nej, det är ju Musical Max och mamma och hon lämnar ju nästan bara bra hästar. Och det här är ju en jättefin häst också med otrolig fin uppfattning. Han springer liksom flegmatiskt men så fort kommer häst på honom så bara försvarar han sig. Springer i drömmarnas värld när han är själv men han tar in när de närmar sig. Gänget inne i orangeriet här, det lät som det var en riktig suck av förväntan när Peter Untersen närmare sig på upploppet. Hur kände du dig över upploppet? Jo, nej men för att Dogleg svarar liksom... Eller sprang mot Bove Essegårds häst och när jag fick en längd så började jag liksom sådär tjuvbromsa igen. Och det var klart att jag såg Peter kom väldigt fort. Jag försökte påminna honom men han gick liksom inte förrän Peters häst närmade sig riktigt. Då bara försvarade han sig. Så att, och han var inte trött på det här men han är valpig. Men skönt intryck avslöjar ett leende i alla fall. Ja, jag gillar honom skarpt. Grattis! Tack! André Eklund med Dogleg! The sun shining, the sun.
never short of breath. Walking, proudly in a winter coat. Wearing smells from laboratories, facing a dying nation of moving paper fantasy.